Till dig som är ledare i Sörbykyrkan eller planerar att vara det under 2021, varmt välkommen med på ledardagen lördagen den 16 januari klockan 10-12 online. Du vet, när vi inte har chans att ses alls på samma grundläggande sätt så är de här tillfällena då vi får komma samman och mötas så viktiga. Så ta verkligen tillfället i akt att vara med den 16 januari klockan 10-12. Anmäl dig på Sörbykyrkans hemsida. Och när du har gjort det så kommer du få information om både länk för mötet men också extra bakgrundsmaterial för själva samlingen. Det är nämligen så, utöver att vi får träffas och komma samman, så är årets tema den här dagen värderingar, Sörbykyrkans värderingar. Värderingar kan man tänka, är det kul? Låter inte det ganska trist? Jag har ibland känt så, men upptäckt att värderingar är det som förklarar hur vi gör saker tillsammans. När du är i ett sammanhang och du trivs, då bygger det på att de värderingar du har överensstämmer med det som du mötte i den gemenskapen eller på den platsen. Sörbykyrkan har haft en positiv tillväxt under många år. Och nu vill vi förbereda ytterligare för att kunna förklara och beskriva Sörby både för varandra men också för andra människor. Vi ska inte komma på nya värderingar. Vi ska hitta och sätta ord på de värderingar som finns i vår gemenskap och som har gett liv. Att människor har fått upptäcka Kristus, växa i honom och delat Jesus i vårt samhälle och vår värld. Man utrustas för ett liv i Kristus. Det är de vi vill komma åt, så vi inte tappar bort dem i tillväxt och förändring utan verkligen värdesätter dem. Gud har någonting gott för oss och jag vill bjuda in dig i det här samtalet. I styrelsen har vi jobbat fram ett grundförslag. Vi kommer skicka det till dig när du anmäler dig, som vi kommer utgå ifrån. Och sedan så är planen att förbättra det när vi ses och att på mötet i mars, årsmötet, anta värderingar som vi sätter på prov under 1-2 år och se hur det kan välsigna vår gemenskap. Så varmt välkommen med lördagen den 16 januari. Anmäl dig på hemsidan.